Här. Har du spammat, Robin? Tror du jag gjorde när jag såg dig hukade in i tältet? Ärligt talat, vad fan är det här? Svamp eller något? Du säger det, är mitt sommaren. Borde inte vara svamparna? Det är typ helt... Vad fan? Är det papper? Det är fan papper, tror jag. Fan, det kanske var här vi hade tältet förra. Jag tror inte vi skulle lämnat papper dock. Ja, kanske. Nu är det kallt. Vi behöver nog fan elda på mer. Som riktig. Nej. Famous last words. Now that's a hot package. Steaming hot. Var det hemma när man är på alla? Du håller så. Gummi. Det är awesome. Inte om jag får sen ska jag lägga in. Feeling. Jag var nere där en sväng när jag hade sjukvårdsutbildningen. Vad synd du missade.
Vill du ha ubåt eller? MS Karlskrona vill jag gå på. Ja. Men nu hade jag, här vill jag gå på Gotland eller någon av dem. Ja. Men då var det, och då insåg jag att det är liksom den där jag skulle kunna tänka mig att jag... Sulade så in i helvete! Vänta, hej, woohoo! Nej, det är inte lagt in. Det är fan inte din. Jag har en till. Jag vill ha en stor, ja. Och fy fan, det är långt. Nej! Det var ändå jävligt nära, Robin. Ja. Jag får glömt sig någon jävla sjunkbombe. Sjönk den? Nej. Det är väl alltid så tyckt så mycket luft i eller någonting, va? En till, ja. En till! Nej, nu räcker det. Jag är blöd. Jag tappar det helt. Man får den först efter du kastat ut.